Vad kul att få komma hit. Ja, spännande att ha det här. Ja, ja. Tack. Mm. Vi kommer inte gå på det här. Vi ska göra någonting tillsammans nu. Där det bara sker in i våra huvuden. Mm, det är det värsta, tycker jag. Normalt så har jag väldigt sällan pengar på mig, kontanter, nu för tiden. Men jag har tagit med mig 60 kronor. Jag tänker satsa de här i en form av spel, helt enkelt. Jag skulle vilja att du bestämmer dig, Hasse, för ett spelkort i en kortlek. 52 kort att välja mellan. Mm. Säg ingenting till mig, men bestäm dig nu. Klart. Då har du ett huvud. Mm. Bra. Ja. Okej. Jag börjar med att betta 20 spänn på att det här är ett svart kort, ett klöver. Stämmer det? Nej. Nej. För det var ju bara en chansning nu, ja. Eller hur? Det var bra om du hade suttit i sig. Ja, jag vet, men det har också varit 20 spänn. Okej, vad var det? Var det spade, klöver, hjärter eller rutor? Hjärta. Ett hjärter? Ja. Okej. Okay. Jag testar igen. Jag skulle säga att... men jag satsar 20 spänn på att det här är en femma. Nej. Hjärte fem. Nej. Nej, inte heller. Men det var ju också återigen bara en chansning. Ja, absolut. Eller hur? Absolut. Vad var det egentligen? Hjärt och dam. Hjärt och dam? Ja. Okej. Okay. Skillnaden nu mot att chansa och att gå på intuition. Verkligen intuition. Mm. Det är det här. Jag satsar slutligen 20 spänn på att jag har en hyfsat grym intuition. Och att jag vet, att jag visste redan för några timmar sedan, innan du hade bestämt dig, det låter helt sjukt, att du skulle välja just hjärtedam. Det kändes som att du bestämde dig precis nu, ja. Eller hur? Ja. Jag äger exakt 60 kronor. Ja. Jag har skrivit ett litet meddelande. Men alltså, det här är så äckligt! När valde du det här? Alltså, precis när han sa välj ett kort så tänkte jag att det är det enda kortet jag kan just nu. Hjärtedam. Absolut precis. Hur fan kunde du veta det? Du valde... klöver 9. Och det var ditt val? Ja. Det finns en anledning varför jag tog med mig kontant i öst idag. Jag har gjort ett litet, en liten anteckning, ett litet meddelande. Oj, oh, jäklar. Du valde klöver 9. 60 kronor. Alltså, jag hatar, alltså, han är inne i mitt huvud, jag hatar det. Mm. Jag klarar av sådana här när de håller på med fingrarna så där, man inte ser hur de gör eller gömmer grejer. Men det här, alltså, jag blir tokig. Men vadå intuition? Hur fan kan du känna av att jag skulle vilja äta dam av alla 52? Läser du av, Oscar? Alltså, vi har inte träffats ens innan. Jag fattar inte. Det finns 52 kort. Jag valde det som jag tyckte svårt. Alltså, man tänker så här liksom att, okej, vad är det första man tänker på? Ja, typ spadekungen, spadressen. Jag tar inte det. Det är så jävla sjukt. Har jag vunnit 60 spänn nu? Det är det jag undrar. Eller är det du? Använder de här?